Ja. Det borde det ju inte vara, tycker mig. Man vill inte bryta. Ja, han blev biten. Ja, jag kommer med det. Om det är skillnad på... Det såg ut som att man såg din kul. Det gör det. Va? Det gör det. Det är det som därför du inte får fisk. Är det därför? Du får inte visa krok. Inte ett krokspets. Får man inte? Nej. Men skärpning. Då får man ju ingen fisk. Gissa! Ja. Ingen krokspets på. Nej, men skärpning. Julen är ju det. Nu är den på. Första fisken! Största! Oj, oj, oj! Kan han vinna det här ändå? Oj, oj, oj! Då är det hålet som gäller. Alltså, vet ni vad? Hålet kommer göra ett fiskkit här borta som vinnaren kommer få. Det är det som är liksom presenten. Det var något nytt. Ett fiskekit. Jag har gjort två stycken av grillpinnar och en sån här. Men nu vet jag inte vad jag ska göra med. Ja, men jag har fått störst. Den som har flest. Sån här vinner ju. Ja. Eller den som har störst. Ja. Vi kör på den. Det är två tävlingar. Den som får flest och den som får störst. Ja. Det blir två priser. Ja, två priser. Vad händer med solen som skulle komma klockan två, mamma? Du sa det. Du lovade att solen skulle komma klockan två, mamma. Jag får ta ner mig. Fortare. Nej. Nej, jag såg den inte. 7-1 är det. Är den kall? Vi har pyntat så mycket hemma. Var den kall? Nej. Nu fick den kaka till. Ja. Thank you.
Nästa gång. Oj, här är det öppet vatten. Kör inte ner i vattnet nu. Ja, det var lagom. Det var inte så långt ändå. Va? Det var inte så långt. Och så om man kör vidare här, då kommer man till Storsjön. Är en sjö till och sen Storbäcken? Men man ska ju kunna åka bara med skoten och fara och fiska där om man vill. Storbäcken får du ju jävla fisk. Vadå? Gädda eller vadå? Men då måste man väl kunna få gädda här också? Ja, här får man också. Lägg bara ut gäddsaxen här. Mm. Typ mot. Det känns alltid som att man ska ha dem längre bort. Mm. Jag tror på, det känns djupare där borta. Är det? Kommer du vinna fisketävlingen idag då? Om ni kör en, två, tre, fyra. Då ska du inte köra med det där discoblinket. Nej. Nej, det var ingen bra. Thank you.
skatter. Kolla där! Det här var... Det är sen barnsben så visste man att här kör man alltid förbi. Här satt man bara och fika och sen körde man vidare och fiskade på andra ställen. Har du på sommaren där? Bravo, Ninja!